Då så, efter gårdagens små äventyr över Sochi, eller gårdagens efter förmiddagens äventyr över Sochi, så är det dags för oss att återvända dit. Vi ska underlätta landstigningen av marktrupper. F4-orna ni ser där borta kommer att sticka iväg och de kommer att slå ut luftförsvaret. Och när det är väl gjort, då är det dags för oss att rycka in och i princip skjuta på allting som kan vara problem för eventuell marktrupp. Så ni kommer att request startup. Ni kommer att ha en väldigt fri hand i vad ni anfaller och givetvis så kommer det också att givetvis så kommer ni och vi också behöva koordinera lite vem som anfaller när och allt det där. Frågor? Nej. Primära måltavlorna, det är lätt artilleri som finns på höjderna runt omkring Sochi. Det kan vara lite svårt att se. Samt förstärkningar som är på väg mot Sochi i form av mekaniserade bataljoner. Så de borde åka längs med vägarna öster och väster om Sochi, alltså längs med kusten. Enfield tänker dra efter F4-orna, för vi börjar bli klara här. Vi kommer i princip inte riktigt ta rygg på dem, men vi kommer att flyga in relativt snabbt efter dem. Ja, det är bana 22 som är aktiv. Yes. Sista tysken taxade. Jag drar iväg. Ska bara se så att det inte är någonting jag har glömt här. Nej, det borde inte. Just det, jag gjorde inte enligt den vanliga det genom bara för det så känns det som jag har glömt någon. Och vingarna är nedfällda i alla fall. Och stjärtfenan är uppfälld. Ja. Det här var lite kul att man kunde välja att fälla ner den. Fast det finns väl inga bunkrar som man måste in i. Nej, men det hade ändå varit en kul detalj faktiskt. Om inte annat bara för att försöka flyga med den. 47an taxar nästan som jag gör. Full fart framåt. Fast 47an är väl traditionellt Visions flygplan? Ja, så där taxar inte Vision. Nu önskar Vision att han kunde göra gester i cockpit. Nåväl. Ska vi se, jag fixar till flankeran. Det blir en liten trafikstockning här, men det kan vi leva med. Det turkiska Phantom-planet drar iväg.
Då har vi bara liftaffe kvar. Eller lift. Oj, vilken kö. Affe. Vad sa du, Vision? Jag bara sa, oj vilken kö. Ja, det känns lite som att man kanske borde ha väntat, men... Det blir så här när det är halt väder ute. Mm. Alltså, hur svänger de där nu då? Nej, vilket, är det där banan? Vilket håll går banan åt? Jag blir helt förvirrad. Ja, det är det där av det. Följ bara din roteledare, han påstår att han vet hur man taxar. Roten flyger! Och där roterar de. Jajamän. Yes. Mavericks på Phantoms. Visste jag inte ens att det gick. Jo då. Det går på Echo-versionen. Känns inte så spontant som den liksom plattform man hade. Man stoppade ju på Mavericks på, för att när man utvecklade F4 som Wild Weasel-plattform. Ja, jag ser man, att man insåg ju att Mavericks var lika bra, eller inte lika bra, men de var ett bra komplement till Shrike-robotar. Harms, Sparrows och en störsändare. De var rejält packade de här. Ja, varför skulle de inte vara det? Det finns en hel del luftvärn dit vi ska. Och det där är pojkarna som kommer se till att vi inte behöver hantera något av det. Ja, han har noshjulet några grader åt vänster, men ändå kör han rakt fram. Fantastiskt. Ja, de här AI-modellerna, några av dem, de känns lite trötta faktiskt. De är lite gamla, men jag är ändå glad över att de finns kvar. Men det hade varit trevligt om de hade utvecklat fler AI-plan faktiskt. Jag har uppdaterat lite grann och sådär, men det är klart, de har inte så många. Shuri drar iväg. Alltså, jag vill ändå säga så här, just F4 känns det som att de borde ha en, åtminstone något av en bättre extern modell att sätta på. Men så är det också så att att uppdatera texturerna gör ju en del. Hur det går mot brytpunktet? Hur ser det ut för oss? Ja, det är snart färdig alignat. En och en halv minut, kanske två minuter. Saknar inte ni Viggen. Vi hade kunnat köra innan, men jag har inte bråttom. Det var ju ändå kö. Ja. Jag tror att när det börjar stå align i hudden och ready står på INS:en, då är det att köra. Även om det kanske inte är superbäst precision. Ja. Ja, men jag tror jag väntar tills den har passerat 10 i alla fall. Jag är 27 nu. Lottan rapporterar okay. Kontakt med sensors. Min alpa passerade 10 förut. Jag fick vänta ett tag på att den skulle addera texturer. Det är stort försvar. Oj, F14 är redan i strid. Oj då. Tror vi förlorade den precis. Och där kommer en Hornet och flärar mitt i alltihopa. Aj! Vad är det som sköt på honom då? Sitter du och tittar på datalänken? Nej, jag sitter och tittar på external view. Fuskar lite.
bara regnar flygplan, brinnande flygplan här. Svårt att se vilka som är vinnare och förlorare. Tjur att passera brytpunkten. Har man någon fungerande kneeboard som är kartor och sånt där? Nej, man har inte. Nej. Ja, och du har ju det. Om du håller nere K och sen tar... Jag vet inte, jag har sett det till page up, page down. Jag tror att det inte är default-knapparna. Så kan du bläddra fram kartbilder med waypointsen insatta. Alltså jag har ju bundit min innan om du... Alltså shift-K, det är ju keyboard. Ja, precis. Och K är... backboard. Sen har jag satt de här sida framåt och bakåt. Jag har satt till page up, page down. Det är ju trottelknapparna tror jag i default. Ja, alltså jag har... Det är olika moduler, det känns som okej. Ja. Jo, men det är det nog, tyvärr. Men oavsett vilka du använder för att bläddra med så kan du få fram kartor här. Okej, ja, jag har inte bläddrat på tiden. Hoppas man säger gul. Okej. Det ska vi se. Ja, nu då. Sju. Ja, men det är redo. Ettan taxar. Ja, det är så. Det är faktiskt lite imponerande att se åtta Phantoms gå upp på höjd och börja kondensera hela högen. Shooter tar också lite höjd. Gallerar bergen här. Jag vill också ha koll på så att jag vet när... När... Var du på gång, tvåan? Jag ska försöka dra på det så länge som möjligt. Nej, nu skiter jag det där. Nav. Så. Ja, men om Align och Reddy blinkar så är det väl ingen idé att... Ja, man vill ju ha så fint som möjligt. Så är det. Vi ska inte se där långt. Det är inte så hög precision heller. Nej. Nej, jag kommer nu. That is the Germans. Jag tror precis någonting hände för de splittade sig rejält där borta. Jo då, det ser ut som eskorten har brutit av där. Jag sa 29 på radarvarnar. Aj då. Har vi några friendly flankers i luften? Nej, men vi, alltså alla Phantoms är ute för att slå ut... Det är turkarna som kommer vara beväpnade för luftstrid och tyskarna som slår ut luftvärnet. Så. De är uppdelade. De klickar hem F5-erna. F5-erna blev ju bombade på marken. Jaha. De såg ut för mycket som MiG-21-or. Nej, men har du inte läst briefingen? Det står där att turkarna och tyskarna förlorade ju under anfallet mot deras bas, så förlorade de i princip hela sin flygplansflotta. Och eftersom de ändå knappt flög på grund av logistikproblem, så ombad de av NATO att skicka F4-plan istället.
Hallå där, Pia-flickan. Trevligt att du kunde vara med oss idag. Aj då. Det där låter inte bra. Jag tycker inte om den där radarsignalen. Ja, är det så bra? Alltså... Jag tror att jag vill gå lite lägre vid närmare eftertanke. Låsning. Är det någon låsning på oss? Inte på oss, tror jag inte. Okay. Jag tror inte heller att det är vi som blir låsta på, men... Jag tänker ta mig väldigt mycket lägre. Phantoms rapporterar Splash 1 mig. Jag slår över till Phantoms kanal faktiskt, så får vi. Jag tar mig lite lägre ner i alla fall tills hotet har gått ner och kämpat. Så två MiG-29 mindre och en Phantom mindre hittills är... Chevy 1, Splash Bandit at ball 316 for 120 at 13,000. Det gick ytterligare en 29 i backen. Ja, jag har ingen mer 29 på radarn. Eller på banan. Vi ska se, vi ska zooma ut lite här så kan man se på närmaste tiden. Magic Bra 24047. Okej, okay, jag fick en 240 för 7. Jag är uppe på 6000 fot. Okay. Det är banans förlängning bara. Ja. Jag vet vad du tyckte. Han var kall, yes. Så han borde inte vara ett hot. Vi har en röd snubbe på ingång. Magic Miles, 60,000. Request bogey dope. 20. Chevy 1, Splash Bandit at ball 320 for 120 at 18,000. Den visar aldrig rätt med det. Jag antar att du inte är på 7, Angels 8. Jag har faktiskt 9. Har du vintermust, Pia-flickan? Ja, det är högre än dig. Så, då har vi passerat brytpunkt 2 och går mot brytpunkt 3. Men jag har, det kan ju bero på om man har ställt om mätaren eller inte. Radarmätaren säger 9 och 6, barometern säger 11. Liksom. Okej. Okay. Tror du går mot brytpunkt 3? Aningen långsamt i väntan på att... Den ska nedkämpa. Spike. Ja, samma här. Nu är den över. Jag har tappat röda ekot från datalänken. Jag ser dig förresten, du har passat sig på mig. Jaha, okej. Jag drar på dig. Är över eller under? Du är över. Över och framför. Ja, jag ligger still så länge. Du får manövrera om du vet. Yes, jag kommer. Vad har du för fart? 3 minutes 7. 6. Någonting brinner där borta. Min roteman gick i backen. När jag kommer till kapp här så tar vi och svänger vänster bort mot waypoint 2. Jajamän. 380-ish. Phantomplanen håller på och nedkämpar... Nedkämpar luftförsvaret just nu. Enfield 1, wind from the northeast, engaging Sam at bullseye 309, foot 110. See you later. Enfield 1, wind from the northeast, engaging radar at bullseye 309, foot 110. Okay, boy. Ja, du ser mig, eller? Det dök lite grann. Enfield 1, där, from the northeast, engaging Sam at bullseye 309, foot 110. Jag har visuellt på flygbasen. Ja, vi över till anflygning kommer och lite anfall. Bensin. Västerut, men det gör ju inte så mycket.
De håller på att rikta in Maverick-robotar mot SA-3-batteriet just. Enfield 1, kill radar at 309, foot 110. Går ut på rak kurs. Enfield 1, defending Sam at 309, foot 110. Enfield 1, kill Sam at 309, foot 110. Vi prövar. Nu fungerar den. Enfield 1, heli infantry at 310, foot 110. Den tyckte helt enkelt inte om... Enfield 1, kill Sam at 309, foot 110. Shooter går in över startbanan och vad ska vi anfalla först? Det är så mycket att... Enfield 1, kill radar at 309, foot 110. Bara en massa grönt över basen här. Ja, det verkar som att man har gjort ett gott jobb med luftförsvaret. Jag har visserligen en spike, men... Det här är de lägsta K-strimmen jag har sett, 13 600 fot. Kallt. Strimmar, ja. Kanske fuktigt. Något. Tjur går in framfall. Den stora luftvärnskirken. Nej! Fan också! De var ju inställda på... Jag sköt iväg alla mina attackraketer i en salva. När jag egentligen bara hade tänkt att skjuta iväg en enda robot som liksom en test. Ja. Jag kan försöka spana mål åt er så länge. Ja, Lux, åker du tillbaka och hämtar mer. Vi har en liten stund kvar. Nu hinner ni typ tillbaka och ansluta till oss igen. Det tror jag säkert, men jag tror att jag tar en liten vända för att kolla vart eventuella måltavlor finns någonstans. Nu ska vi se. Stores Management. SJ. Där, TK-300. Den, och så den. Så! Du vill inte ha tanken längre? Nej, den var tom. Okej. Okay. Ja, jag kollar med AWACS om det finns någon roligt i området. TK-300. Och så SJ igen, eller? Nej, bara pick-up. Pick-up-knappen, ska vi se. Enfield 1-1, magic clean. Jag fick en clean bill of health här, så... Och nu har man bara... fan, 7000, det är ju lugnt. Turer har visuellt på fartygen i hamnen, men de verkar ligga kvar där, de sticker inte eller något. Vi drar direkt mot basen här fram. Vi gör det. Det borde gå bra. Kanske det är 75 år och Akan-kapsel. Vänta, vad var det där? Det har ju vi redan inbyggt. Vi har ju Akan i våra kärra, så vi kan ju använda den sen också. Massa brutt. Vi får väl se till att vi inte strösslar oss för mycket söderut, för det är väl en SA-11, den där stora ringen på datalänken. Enfield 1, passing waypoint 5 at 11,000. Strömmar. Ja, det. Jag har... tror jag har ice on. Basen. Jag tror jag går mest on, ash ground. En singel. No. Vi börjar väl med Dr. Bombay. Mm.
Texaco, passing waypoint 4 at 10,000. Nej, där var det ju. Det var någonting där. Det är en helikopter över Sochi, jag tar hand om den. Haha. Jag fick altitude-varning när du passerade under mig. Det var lite kul. Har vi det? Pontiac, passing waypoint 3 at 7,000. Och stup! Så att det brinner vid... Han släpper facklor! ...i dalgången. Liksom har tagit den. Är vi facklor? Jag vet. Det var... Det är helikoptern. Det är helikoptern som jag skjuter på. Det är en black shark. Jag har en robot kvar, så jag går in och tar honom. Enfield 1-1, Magic, pop-up group 05042 at 2000, cold. Yes, det är AWACS som rapporterar in min helikopterkontakt. Han dyker verkligen mot marken nu. Där är han. Han är lite av en idiot, för att om han slutade fälla facklor, då skulle jag inte se honom. Fox, du! Där borde... Nej! De gick på facklorna! Jag drar mig ur. Jag har ingen ammunition kvar. Jäkla helikopter. Är han ute över vattnet, eller? Nej, han är... över skogen. Va? Jag låg typ snett bakom under dig. Är du på bombar det? Nej, det är lugnt. Pontiac, in from the south. Engaging ship at ball 309 for 120. Jag går mot Elmhold då. Jag burnar mig ut och så stoppar jag på lite Akan-kapsel och... Enfield 1-1, Magic Bra 151 480 at 35,000 hot. Alltså jag har ju inte... Fan vad jag inte sett någonting. 151 för 80 hot fick jag precis en varning om, så det kan vara så att ni har inkommande. Ah, du har en helikopter där. Mm. En F-16 har en helikopter precis vid sig. Yes, jag vet, jag ser den. F-4-orna är på väg hem, de har tappat en av sina, men i övrigt så verkar de retirera i god ordning. Enfield 1-1, Magic Bra 147 480 at 35,000 flanking. Alltså, Master Arm on, air to ground läge, C-SIP, varför följde ingen bomb? Är den där Stores jättesen som har stuckat upp någonting? Nej. Har du, ställt in så att den kommer detonera också? Har du osäkrat bomben? Ja, det är ju nose tail. Det är... Ah, tappar bort den jävla helikoptern. Jag testar en liten tossbombning här bara utifrån och ser den. Nej, vad fan? Enfield 1-1, Magic Bra 148 480 at 19,000. Har du identifierat något juicy mål som man kan fälla på? Nej. Enfield 1-1, Magic Bra 147 490 at 30,000 flanking. F4-orna har till och med en hel del robotar kvar, intressant nog. Fan. Jag kör. Ah, miss. Jag fick vägen i alla fall. Men ja. Det är inte så att du släppte den på för hög höjd då, så att du fick den här fördröjda CCRP... CCP-grejen? Men ska den inte släppa ändå? Fast... Ja, det ska den väl i och för sig. Ja, men den ska ju bara droppa en bomb ju.
ska se. Profil 1, en singel, 10 feet, ripper 1. Ah, ja, bränsle är någonting vi har gott om, så det är det vi får spendera. Men kan det vara, vet du, den står ju fortfarande, jag tror det är här någonting, ska se. Jag misstänker att det är det här att den har, i den här djupare menyn så har jag fortfarande tank 300 bad. Jaha, men du får nog gå upp på den sidan kanske. Hur gör man det då? Alltså, ja, men jag har ju varit ute ur den. Jag har, jaha. Hur kan man som välja en ny? Nu kan jag inte välja någon. Fan. Där gick en bomb iväg. Ja, det var jag. Jag såg att det gick lite spårljus också. Vi har någon form av luftvärn kvar här. Ja, och kom ihåg att det främsta hotet är ju faktiskt sånt som kan hota helikopterna. Jag måste testa och göra så här. På tal om det, helikopterna är... Helikopterna är faktiskt på väg också. De verkar precis ha lämnat. Är det där en luftvärn? Nej. Den gick på omvägen. Jag måste ha varit för grundvinkel eller någonting. Det där skeppet som sköt ner en viss person i förmiddags ligger just nu i hamnen och försvarar sig mot harpoonrobotar. Aha. Jag är lite frestad att plocka med mig en Naval Maverick och avsluta jobbet. Vi får se. Alltså, hitta mål, det är ju inte det lättaste. Det är ju inte det. Och dessvärre lyckades vi inte få in en JTAC heller. Ja, alltså Pia-flickan, det har gått rätt bra. Har du uppsikt över fältet nu? Ja. Upprepa. Så ser du bara. Upprepa. Titta på fältet och se om du ser var luftvärnet kommer ifrån, så kanske du kan hitta ett mål här strax. Från vägen. Vägen, skogen bakom bakom flightlinen. Ja, det går för fort. Vi hade make-up precis rakt framför oss, så jag hade nått det här stället lite snabbare än vad jag väntade mig. Make-up ligger så infernaliskt nära Sochi bara. Har liksom inte lång tid alls att komma dit. Nej, men vi får se hur det går med S3:ans andra harpoon, om den träffar. Gör den inte det, så får vi väl tänka på att applicera robottung mot korvetten, men annars så... I och för sig, jag ligger för högt upp för att fälla ut ställen. Det är liksom inte ens en idé att göra det ännu. Där har vi något på vägen. Jag går in för ett anfall. Ja, jag har slut på bomber. Var går du till och från? Ja, jag ser dig. Fick jag inte iväg några nu heller. Du fick iväg bomber, men inga träffar. Fan. Kan bli full last 75 år faktiskt när jag kommer tillbaka. Vad är det då? Alla lever hittills. Testar du raketerna då? Ja. Ja, raketerna är ju faktiskt lite bättre mot rörliga mål på det viset.
fast. Jag sköt mot deras ammunitionsupplag. Jag tänkte att det skulle bli lite roliga explosioner, men så roligt hade vi inte. Ställer vi tanken? PGU. Jaha, gå gun. Just det, de går på samma. Alltså. Det är både gun och PGU. Ja, ah, där har vi någonting. Definiera någonting. På vägen som skjuter på. S3:an har en MiG 21 bakom sig, bara så att ni vet det. Så vi och F14-planen verkar ha gått och åkt hem. Så att ni liksom vet om det bara. Jag tänkte att det kanske är en sån där sak som ni vill veta om. Alltså, ja, där kanske. Okay. Snygg träff, Airfix. Så, det var någonting förstört i alla fall. Ja, yes, så jag kanske borde hålla koll på vad jag sysslar med istället för vad som hände med en S3. Jag var nära på att hamna i en rätt hisklig angle of attack utan liksom någon redeeming quality to it. Men ingenting hann hända i alla fall. F4-orna ligger fortfarande för långt från fältet för att de ska vara på väg in och landa. Allt ser bra ut. ATC, makeup inbound. One. Enfield 1-1, Tonskaya, fly heading 0247, QFE 30.9, runway 22 to pass an altitude. Hela den kolumnen. Enfield 1-1, cleared for visual, contact tower. Jag tror att jag tar flightlinen. Fan, kom från fel håll. Vad är det som ryker där borta då? Vi har hostiles. Shit, de är nära alltså. Jag kan ha försökt säga det till er. Tror du kan ta någon? Jajamän, bra. Jag ska köra en runda till här, bra. Fox 2. Nu ska vi se. God verkan är målet. Du får nog ta avbryta nu. Jag har min klockan 6. Okej. Här är. Winchester Fox 2. HSD. Jag har tappat honom. Fan. Ja, jag har ju det. Men en låsning. Vem ryker? Det var en MiG 21 såg ut som. Ja, det kan det ha varit. Goddamn. Han mötte mig där, fan. Han ryckte ju. Där har vi någonting som facklar. Och där har vi någonting. Är det där du, eller? Har du kan facklar? Det vara? Satan. Facklar. Får han vägen? Han ligger min klockan 6. Han är in på väg in. Där är över flightline nu. Den här jävla marker, jävla signalen blir man ju trött på. Fan, jag tappade. Enfield 1-1, taxi to parking area. Kör ner på marken, taxar till parking area. Jag avbryter full fart hemåt för jag har dåligt med soppa.
Det finns luftvärn runt makeup som kan täcka dig. Vision. Jag avbryter och återvänder mot basen. Jag föreslår att du gör detsamma. Ja. Vad är din bränslestatus? 3800. Request refueling. Det har inte jag. Men jävlar! Det är död. Satan. Helvete. Alltså han syntes fan inte på länken. Nej, men de hade väl skjutit ner våran AWACS. Mm. Vår AWACS är fortfarande där. Okej. Okay. Alltså jag såg honom när han jagade dig, men sen när jag avbröt och... AWACSen ja. Befinner sig inom sjöstyrkans täckning. Det ligger fortfarande jäkligt envis MIG 21 efter S-Kliam. Fan vet om man ens har ammunition kvar att ta ett skott vid det här laget. Hur mycket soppa hade du, Erik? Jag har bingo nu, 1400 har jag. Oj då. Detrimentus humus, slåss som förband eller dö som enskilda? Ja, jag vet. Fast jag hade ju dig, jag var ju på väg mot dig, men ja. Men fan, de där jävlarna... Alltså, finns det olika AI-inställningar? Är de på Ace eller vadå? Nej, alltså de borde vara på Good eller Average. Om du startar upp en 16 nu så kanske vi är igång samtidigt när jag har tankat. Ja, jag kan ta. Ja. Det är så surt också. Det måste ha varit det jag såg. Så jag tordes inte skjuta. Refueling complete. Nu tror jag byter bara till ren R2R. Phantom-planen är på väg in, så vi ska se om vi kan göra det här lite. Lite classy. Men om man har ett plan som backar, då kan man väl ändå dra fördel av det, tycker man. Oops! Då var det ju det där med att backa lite för mycket. Shooter departing! Ställer in brytpunkt 3 och roterar. Ja, det är inte säkert jag kommer fram. Behöver du täckning? Soppa. Makeup ligger inte så långt bort. Du borde klara det. Jag har... Kom ihåg hur långt Vision klarade sig på minimalt med bränsle en gång i tiden. Vi förväntar oss bara samma nivåer från dig. Ja, det är 100 pounds kvar. Någonting sånt, ja. Shooter på kurs mot Sochi. £700.
Alltså den här miggen ligger fortfarande efter S3:an. Den miggen har inte ett liv. Jag ska se om vi har fått någon rapport om huruvida... Det har vi inte. Jag har contrail klockan 12. Jag vet det är Airfix. Det pinsamma är att jag blivit tagen med kanon. De kanske inte har några robotar eller. Alltså det här börjar bli lite vad är det den heter? Jackety Sacks. Vad heter den nu igen? Är det Hill? Vi har ju liksom ingen träning i att agera förband. Vi är ju bara jag snackar inte om Vision. Jag snackar om det faktum att det flyger om en S3 runt i en ring i princip. Precis bakom ligger en MiG-21 och den MiG-21 har legat där i åtminstone 5 minuter nu. Han kanske inte har någon vapen kvar. Han har ju robotar under vingarna! Och han ligger i bra läge för kanon, men jag tror i och för sig att han har skjutit slut sin aken. Men som sagt, kommentaren om Benny Hill musik gäller S3 och MiG-21, det är faktiskt underhållande att titta på. Ja, du har basen rakt fram så du borde klara dig. F4 har inga problem. Dock så är alla F4 på väg in just nu. Ja. Tyskarna landar först. Nej. Intressant att det var turkarna som borde ha minst bränsle tycker man. Oj vad de bromsar. Ingen massa där inte. Ser vi har inget reservfält i närheten. Alltså du kan nog köra lite beblandning med F4-erna. De landar ju i par. Tal om Die Alone är jag rätt säker på att det öde som väntar mig när jag återvänder till Sochi. Om det finns kvar några plan över Sochi just nu. Det är nästan som man vill ta en avstickare och rädda den där S3, men om jag gör det så kommer säkert den där miggen bara byta uppmärksamhet och det har inte jag någon vidare lust med. Du kan ju tjuva dig efter ett par eller någonting sånt. Ja, visuellt. Jag ser ingen som går in på final just nu så att jag gör det. Gör det. Under dig. Ja, just det. Det är klockan 4. Men han tränger sig före, det är lugnt. Jag tror att det funkar. Okej då. Alltså vilken dålig timing, fiskarna. Ja. Luftwaffe! Ja, du borde kunna hålla dig i luften 5 minuter eller så. För att göra hela grejen ytterligare mer banal. S3-an fick precis en maneuverkill på MiG-21-an. Var det den som sköt ner mig, eller? Jag vet inte. Vi får se hur... Men jag tror inte det.
För MiG-21 låg på S3:an redan innan ni fick kontakt med MiG-21:orna. Ja, men nu går jag in efter den här tysken här då. Jag tänker vika av och gå mot Sochi hamn. Det är 198. Anledningen till att jag tänker göra det är därför att den där S3:an höll på att skjuta Tomahawks på, eller harpoons, någonting av det. Antagligen harpoons. På ett fartyg i hamnen där, och om flottan nu vill ha det fartyget utslaget så why not oblige? Det blir perfekt. Ja, de skickar sms till mig hela tiden, ungefär som att jag har det när jag håller på. Han är rätt landad då. Ja. Alltså Makeups bana är någonstans runt 3 km lång, så jag förväntar mig inte att du har några problem att landa på den. Nej, det är bara att försöka undvika den här tysken. Och så länge du håller till höger borde det gå alldeles utmärkt. Ja. Tyvärr drar F-16 av någon anledning alltid till vänster. Byter till anflygning, byter till robot 75. Åh, jag kanske hinner aligna tills du är tankad och beväpnad. Yes, shooter har visuellt på Sochi stadion. Ska jag bara snacka med AWACS och se vad han gör. 1-1, request bogey dope. Enfield 1-1, magic bra 146, 460 at 6000 cold. Okej, jag har någonting, men det är kallt så det borde vara okej, får jag väl hoppas. Har vi sett till, vi hade ju bara radarvarning för 29, har jag någon sett till 29 sen dess? 29 blev nedskjutna av Phantom-planen. Aha. Tror du har Tally på hamnen? Fan, de är stora de där Mi-28 Halo. Det är väl Mi-26 du pratar om? Ja, eller whatever. Du vet vilka jag menar. Jag vet vilka du menar. Tror du har okänd radarkontakt riktning hamnen? £300 kvar. Jag ska bara kolla så att S3:an inte... Nej, S3:an är på väg hem. Den verkar ha gett upp alla försök att göra någonting. Tyskarna verkar nalla på bajsbilen. Nej, jag vet inte. Går lite vingligt på banan. Här är en dålig vinkel. Jag borde inte... Jag har visserligen kontakt med fartyget där nere, men... Återigen dålig vinkel. Ja, vi avbryter. Jag tänker inte anfalla i en så dålig vinkel. Jag satsar hela Detrimentus Humus simulator på att hade jag skjutit iväg en 75 där, då hade den gått rakt in i kranen. Och även om det hade varit roande att få en kill på ett fartyg genom att en kran ramlar över fartyget, så är det inte liksom det vi är här för. Vilken av simulatorerna? De har 6 stycken. Alla. Några av dem känns typ mindre avancerade än vad... Där. Fäll in bromsen igen. Den där? Jaha. Nu
Vi ska ta en titt med bogey dope. Magic infield, 1-1. Request bogey dope. Enfield 1-1. Magic clean. Ja, nu ser jag att jag är ren också. Så uppenbarligen är en religiös fanatiker i EOX-planet. Bost på fartyget. hade du dumpat en... Shooter rifle. Ja, jag fick inte loss den andra. Okej. Okay. Det såg ju nog inte. Nu ska vi se, handbromsen var det man sa. Okej, det där fartyget så. Kommer inte gå i tjänst igen. God verkan i målet. Jag tror vi träffade någonting explosivt. 4% bränsle, det är inom marginalerna va, eller? De så kallade ångerna. Jag nöjer mig med att ha skadskjutit det där fartyget. Det är högst oklart huruvida det ens finns behov av en ytterligare en robot i den. Alltså en Maverick borde åtminstone se till att fartyget inte går att segla med på ett tag, tycker man. Vision, såg du det att de hade släppt film nu som visar Wingflex på F-16? Nej, den har jag missat. Kolla, det är bara... skitcoolt. Jag kör på marken så bara vibrerar det upp och ner så här flaxar liksom och... Ja, det blir ju bra. Men man känner ju också att kanske inte gud lägga fokus på det. Kanske inte det viktigaste. Nej, inte det viktigaste just nu. Ja, men det är kul. Har Hornet också lite sådär blabber? Shooter är tillbaka över sig. Ibland känns det som att den har lite så här vinge, men jag är osäker på om den har det eller om det bara är en så här visuell synvilla typ. Jag fick en tillfällig radarvarning där. Magic in field, 1-1. Request bogey dope. Ska jag skala upp här och se om det är någonting in field, 1-1. Magic clean. Alltså, AWACS envisar sig att det inte är någonting. Nej. Nej, det verkar vara... cleant. Är det ens lönt att gå upp? Ligger du på 300 meter ungefär, eller? Någonting sånt, ja. Jag försöker hitta den där konvojen som ni hade lite problem med. Fordonskonvojen? Yes. Ja, de är i alla fall ett fordon kortare, men jag tyckte det såg ut som det var flera som brann, så att det kan ha varit att de blev stående där vid flygbasen. Ja, helikopterna har väl nått lite mer än halva vägen, så. Sköt på mig när jag passerade flera gånger i alla fall. Ja, jag vet att de har den lilla tendensen att göra det, så jag försöker just nu köra lite orbit här över och se om jag kan locka dem till att exponera sig själva. Annars kan jag alltid sätta en robot i något av de stora... Den tar alltså bara 7150 pounds F-16 internt. Det är inte sådär fruktansvärt mycket. Nej. Det är inte sådär jättemycket mer än Gripen i alla fall. Jag tror jag gör så att jag kommer runt och så lägger jag en robot i ett av transportplanen. Så de inte sticker härifrån. Jag ser inte några fordon. Är du klar, Vision? Jag är klar. Jag får vara... eskort nu då, för nu tog jag bara luftvapen. Alltså. Jag tror du försöker... Nevermind, du
får avgöra. Eller, ja vadå? Ja, du vet ju visserligen, det kommer inte ens... Jag kan inte ge några garantier, det hoppas jag inte förstår. Vill du köra jakt så? Rifle! Lite väl nära, men... Ja, jag gör det. Woho! En IL-76 mindre. Och se nu här, så har jag ett attack och... Jag står över till Akan attack, ja. Inte Akan jakt. Akan jakt är för luftmål, eller hur? Alltså stått... Nej. De ska inte lyfta igen tyskarna, eller? Nej, jag tror inte, va? Det är tyskar överallt, va? Nej, då är det turkare. Alltså. De står lite utspridda. Ja. Redo salva. En IL-76 vinklippt och den andra borde vara så lite skadad så nog ingen mening att gå på den. Där! Nu sköt någonting mot mig. Nära ammunitionsförrådet. Men jag tror vi ska... Enfield 1-1, Magic, pop-up group 108416. Okej, en pop-up group. Visst är det kall, men ändå en pop-up group här. Def i några containrar, men ingen penetration av vapenbunkern. Ford 1, passing waypoint 2 at 1600. Shooter bryter för anfall mot okända fordon på vägen. Gott om bränsle. Ja, det där ska vi inte vi pröva på, tror jag. För vad det än är som sitter där nere och skjuter så är det väldigt aktivt. Du får ange koordinater och sånt när jag kommer fram, eller ja. Du får ha lite flygande JTAC. Inga problem. Rullar. Jaha, ni har inte startat ännu. Aldrig. Alltså frågan är om de kommer stanna där. Jag misstänker att de här tjommarna förflyttar sig nämligen. Magic in field 1-1. Request bogey dope. Enfield 1-1. Waypoint 3. Ja. Nu ska jag inte slösa, eller nu ska jag inte snåla på soppa. Jo, du hade några pansarbandvagnar, jag fick en av dem. Oh, där kom det mer eldgivning från under mig, men jag kan inte se vart. Har du koll på min vision? Ja. Uh,
Jag ligger på 430 ungefär. Håller på att sakta ner lite. 95% på mätan. Snart för dig. Det är oklart hur mycket ammunition jag faktiskt har kvar till mina AK:n. Lägger mig högt så ser mig. Extra elit idag. Ja, du börjar få koll på det där med hastigheten. Men vad jag har. Jag tror vi går ut i planflykt där. Har vi inte det? Nej. Ja, du tänkte. Ja, ja, stigning in. Ytterligare ett fordon satt i brand. Och ytterligare någonting som skjuter på mig. Vi är precis på gränsen i Contrail. Land så det duttar och har sig. Sex minuter kvar. Ja. Jag har fattat. Det ser ut på länken runt omkring mig. Det är rent. Jag har fattat. Jag ser inte ens dig på länken. Det är för att jag är ett spöke! Och där tog mina A-kans. Ska du bingea The Expanse imorgon då? Eller ska du se den med Pia-flickan? Ja, vi ska kolla på den imorgon kväll. Blir det väl? Ja. Tror du går ut till havs och tar tider på systemet eller något sånt där? För man kan ju inte titta på Expanse utan att dricka någonting med alkohol i. Asså? Ja, nej, det går ju inte. Nej, varså ska jag bara säga bara det för att reta henne, för hon ojade sig över att hon inte orkade till systemet. Shooter kommer stanna över målet ett tag till. Magic bra 122460 at 4000 hot 122460. Jag undersöker. Enfield 1-1, Magic Bra 121460 at 4000 hot. 4000, ja, precis. Ska jag gå mot den där kanske? Hur många kontakter är det? Ja, det är en jag kan se just nu. Jag nej, går... två. Två ser det ut som. Två. Och det blir tre. Det blir tre. Det där ser inte bra ut. Okej, jag bryter av. Jag vill engagea sen. Vilken höjd ligger de på? 4000. Ja, de klättrar va? Ja, precis, de klättrar nog. Jag har dem på raden, jag måste nog börja agera här så här. Gör så Vision, jag täcker din rygg. Jag har fortfarande gott om bränsle och två stycken robotar.
Jag har bara shooter på min radar. Ja, vad har du för höjd shooter? Jag ligger aningen lägre. Jag är på väg mot er just nu, så kontakten som går rakt mot er är jag. Det är du, ja. Så tappar jag dem på HSD. Och vi är ganska långt borta fortfarande. Men jag tar höjd och går mot dem, Erik. Du får vara här vid målet då. Ja, jag kan komma upp, komma bakifrån då. Går du före så täcker jag dig. Var har vi... Ja, där har vi en F-16. Så den F-16 som... Ja. Jag facklade så du såg att det var jag. Yes, då är alltså den som stiger och går lite halvkonstigt vision. Yes. Bra, men han då... går mot målen, mot luftmålen. Bra, jag går in då... bakom honom. Jag har ju trots allt två stycken radar. Okej, okay. jag bryter också och gör helt om. Vi får se, det kan vara så att de går mot mig först. Vi ligger väl framför dig? Nej, det gör vi inte. Ni ligger bakom mig. Ja, men vi kommer snart passera dig så att... Jag har en bug, ska vi se. Vad ligger de på för avstånd? Jag kan se själv. Har du transmitt på HSD? Nej, det stämmer. Jag bara tänker för att jag ser vad du har. Ja, nej, förlåt. 1-3-4 för 50. 22,000. Magic bra. 1-3-4-4-50 at 22,000. Pia, flickan säger att hon inte hinner till systemet för övrigt. Jag bara skojar. Jag bara retas som vanligt. Det börjar bli kritiskt här för helikoptrarna är inom visuellt avstånd från Sochi för övrigt. Vi vill inte liksom förlora marinkårens främsta. Visuellt på ett mål här, 34. Vill inte skjuta en är hög och en är låg. Jag kommer att skjuta först mot den låga. Gör som. Vilket, den längst fram eller? Ja, den längst fram verkar ligga lågt. Jag kontrailar för övrigt och ligger precis 29. Under dig. Så du borde kunna ta den. Där, jag ser någonting rakt fram. Tror du slår till luftstyrtsläge? Jag tar skott. Fox 3. Det är rätt coolt, jag kan faktiskt se den roboten där. Satan. Tror att det är två till. Gå inte för nära SA-11-batteriet i Tsukumi för övrigt. Jag ser inte den andra på 27. Jag får ingen... Jag ser två stycken, en manövrerar. En manövrerar. Jag är bara på... Fox 3. Hur många kontakter var det totalt? Det verkar vara två. Uppfattat. Jag går in mot den högre då. Fan. Fox 3. Jag har en som kommer in lågt. Hur lågt? Jag vet inte, han är på väg neråt. Är det en nedskjuten kanske? Nej. Jag kan ta han som ligger lågt. Jag har visuellt på honom. Bra. Splash. Den höga. Okej, undvik att beskjuta den låga med radar hittills då. Jag har honom klockan 12. Jag vill inte se något pitbull här nu. Nej. Jag har gått över till Sidewinders. Han ligger lågt över skogen. Enfield 1-1, Magic Pop-Up Group 10245 at 6000. Jag kan ha tappat honom. Ford 1, Tally Bandit at Bulls 306.
comfort 110 at 1600. Låsning från den 21. Fuck. Ah, shit. Jag har tappat den lägre. Det här var inte bra. Ah! Det är inte sant. Har du honom bakom dig? Vision. Ah, jag är inte med i leken just nu. Jag har en F-16 klockan 12. Jag behöver veta om det ligger någon bakom så att jag kan täcka. Jag har en låsning på någon nu. Vad heter det? Där har jag någonting. Jag svänger in bakom en F-16. Satan! Box 3 menar jag. Där! Någon har en F-6, en MIG bakom mig. Jag har läge! Shit, jag fick bli nedskjuten. Box 2! Jag blev nedskjuten men jag tog den också. HA! Splash en MIG, tror jag. Nej, han flyger fortfarande den jäveln. Eller gör han det? Jag tror jag sköt ner, kan jag sköt ner dig då? Ford 1. Defending bandit at Mall 307 for 110. Blue player vision kill fix. Blue player air fix kill. Du är en samhällsfara i de där flygplanen. Du leder. För du har dödat mig två gånger. Vad var jag igen? Yes, du sköt mig och jag sköt dig. Satan. Nej. Shuro har bekräftat nedskjutning av MiG-21. Also, det finns en jävla KA-50 som håller på att skjuta ner våra helikoptrar. Ja, nu är det färdigt för ikväll. Ja, alltså hur bär vi oss åt? Shuro går för att hjälpa våra helikoptrar. Det där blir tack för ju. Shuro disengaged. Alltså, jag ska vara helt ärlig, det var lite grann en furball där. Men det var ju inte en radarrobot, nu var det IR. Oh god. Would the pitbull Amram please stand up? Please stand up. Please stand up. Ja, jag träffar ju det jag siktar på i alla fall, så det är ju en fördel. Ja, jag också. Men jag såg ju bara ett vitt eko på radarn. Men visst hade du en efter det, för det var... Ja, jag hade ju en efter mig också. Eller nej, det kan ju vara du som låste på mig för sig. Nej, men jag låste inte. Det var ett IR-skott. Nej, men alltså jag såg ju två stycken. Jag tänkte... Ja. Jag kommer inte ihåg... Jag famlade med liksom uttrycket buddy spike. Jag skulle skrika buddy spike, men jag kom inte på vad fan det hette. Där har vi en mig till. Nej, vad fan, jag skjuter. Ja, okej. Okay. Ja, Shura Tally på ytterligare en mig. Jag säger att jag ligger bakom honom, det gör jag inte. Fan också. Jag glömde ju faktiskt koll. Jag hörde att du började tuta i... Var ligger jag i bränsle? Bra. Men jag såg inte vad det var. Får kolla videon om jag ser något. Nej, jag trodde, jag var bergsäker på att du låg utåt kusten till, för du gick ju på... Ja, fast jag vände in igen. Det var ju just när Shooter var engagerad med sin mig. Kan någon av er ta en titt på vad det är jag har framför mig som jag tittar på just nu? Det är inte någon av oss i alla fall. Nej, jag ska se när jag kunde jag förstå. Jag har nog inte bränsle nog att leka med efterbränningskammaren. Det där är någon mig. Jag kan dock inte se riktigt. Ja, det är en MIG. Det är inte en F-16 i alla fall, så ja, du... Ja, men alltså, kan du ta skott därifrån eller? Nu fällde han tankarna, och nu sticker han. Jag väntar lite med att ta skottet, men samtidigt vet jag att jag har en efter mig också. Fast det är perfekt läge nu, det borde... Ja, vi kör iväg en robot. Jajamän. Yes! Yes, Flash! Shooter är double ace! Jag säger det igen, Shooter är double ace! Och Shooter tänker fira segern med att det går väldigt lågt och sticka härifrån nu. Innan miggen bakom mig får idéer. Ja, jag ska koppla ner och vara förbann. Skyll på F-16. Åh, fan, där kommer han. Fan, jag har inte bränsle till det här. Det värsta är att AI är så jävla aggressiv, så du har inte tid att vänta heller. Det är bara...
Med risk för att vara sån, jag tror att vi blev för complacent. Det var för lugnt för lång tid. Det är det här, vad ska jag göra? Egentligen skulle jag väl tryckt på Jettison och gjort mig av med alla bomber och sånt där också. Alltså jag vet inte hur man gör det här. Alltså jag menar, ska man behålla bomberna i den här situationen? Ska man bara avbryta uppdraget, skjuta sig ur situationen och sticka? Vad ska man göra? Det här uppdraget är nog en bast oavsett vilket, för det finns en KA-50 som just nu håller på att massakrera våra helikoptrar, så... Ja, helikoptrarna mår inte bra. Men alltså vars... jag såg ju bara två... Men vad fan, skjuta det där jävla fartyget på mig nu? Jag har ju satt en Maverick i det. Hur kan någonting som har fått en Maverick i sig kunna skjuta saker? Du, de där, de har överlevt. Jag har skjutit robot 15 på sådana, de har överlevt. Så att det är lugnt. De överlever allt. Inte vad jag vill höra. Nåväl, jag befinner mig i bergen nu i alla fall. Förhoppningsvis kommer jag härifrån. Jag avbryter inspelningen. Jag gör så. Men tyskarna hade ju gärna fått åka upp igen. Du menar turkarna? Det var turkarna som agerade jaktskydd. Ja. Fast, ja, nej, men jag satt och kollade på dem. Tyskarna nu, men de hade ju lite annan beväpning i och för sig. Shooter tror att jag har lyckats skaka av med honom. Men... Marinkåren på däng. Ja, alltså marinkåren... det bästa jag kan säga är att jag... Det bästa jag kan säga om den saken är att den där andra miggen jag jagade säkert var på väg mot dem, så... Vad fan ska vi göra för att undvika sånt här? Det blir ju helt... hela tiden. Det blir liksom, jag tror det blir för mycket, alltså det, när vi är helt oorganiserade in. Eller vi var lite organiserade först, för du gick före och jag tänkte jag skulle efter att du hade skjutit tänkte jag att du kommer liksom vända tillbaks eller någonting. Men det blir bara förmål direkt. Ja, det blir helt det. Enfield 1-1, Magic Pop-Up Group 1-8-0-4-20. Säg inte att de, nej, det var det inte. Det hade varit väldigt roligt om helikoptrarna hade lyckats försvara sig mot KA-50 med sina miniguns. Ja, de skjuter ju fortfarande. KA-50 är ju nästan omöjligt att få ner. Jag vet, jag har ju tömt en hel robotlast från en Hornet en gång, en KA-50, utan att han störtade. Fashion stil. Det sitter ju i och för sig, några av marinkårens helikoptrar har ju faktiskt lyckats landa. Och där kanske det är mitt DCS. Fan också. Men Erik, om inte jag hade skjutit ner dig, undrar om den hade skjutit ner dig. Om den låg på din sida. Ah, ja.